60, Jona Rudd. 221, Hampus Westberg. 972, Rasmus Pettersson. Och det är full spets för kidsen här. Men det såg ut som att det bara var tre som kom till start. Vad nu som ligger i grunden till detta kan jag icke svara på. Men på banan har vi Vide. Kom igen nu, sista